Vi ska börja med en uppmärksammad dom. för I måndags så dömdes Rickard Lundgren till ett och ett halvt års fängelse för att ha hjälpt sin svårt sjuka hustru att dö, något som hon hade velat länge. Hustru Ulla led nämligen av sjukdomen ME. Här är bilder ifrån den uppmärksammade rättegången där Rikard Lundgren erkände och berättade om hur det här hade gått till. Och domen fick en stor uppmärksamhet för det här är också en debatt som just nu pågår i Sverige. som vi ska återkomma till. Bland annat på Liberalernas landsmöte så röstade man igenom att utreda aktiv dödshjälp. Men nu har jag bjudit in Rickard Lundgren hit och vill hälsa dig välkommen. Det här var ju naturligtvis ett oerhört svårt beslut som du fattade. Ja, det var det. Det är ingenting som man vill göra helst. Men situationen var sån att så jag ansåg att jag hade ingen val. Nej. Du, om du beskriver din hustru Ulla hade varit sjuk väldigt länge. Och I början så verkar det, mer, många som, har berättat om det här, som om ME kanske är en influensa men sen blir det bara värre. och värre. Kan du beskriva hur, hur hennes liv var? I början så kopplar man ju definitivt inte det här till det ME. Vi visste inte överhuvudtaget att sjukdomen fanns. på den tiden. Och den När men, är vi nu i tid? I ja, början på 2000-talet. Mm. Nästan 20 år sedan? Ja, hon var sjuk i 19 år. kan man mm. säga. Så att, eh, nej men I början så var hon ju rörlig och kunde vara ute och gå och så där. men hon var väldigt trött och hade de här influensaliknande symptomen. Och... Hade hon smärta också? Ja, det började komma lite grann redan då. men eh, Det är nog egentligen några år senare som det blev riktigt illa med smärtorna. Och det var ju efter att... Eh, hon hade ju fått För det första blev hon feldiagnostiserad och fick en psykiatrisk sjuk, sjukdomsdiagnos. Mm. och Då fick hon ju behandling efter det och det innebar ju bland annat att hon skulle träna, motionera och så vidare. Och det ska man ju absolut inte göra när man är med sjuk? Nej, det är förödande när man är med och speciellt att överanstränga sig. Och hon var ju uppmanad att försöka ta sig över den här mentala tröskeln som man ansåg att hon hade när det tog emot hon kände att hon inte orkade och kroppen sa ifrån. Men hon skulle negligera det, enligt läkarråden. Mm. Ja, hon var ambitiös. och Hon tränade ju hårt och överansträngde sig. Gång på gång. Hon typ permanent försämrad. av det alltså. och Sen blev hon så dålig så att hon låg i sängen i princip hela dygnet. Hon var uppe en mm. kvart. har du berättat. Ja. Ja, det är de senare åren. Alltså, och, vad menar du med senare år? Det är flera år. Ja, det är tre, fyra, fem år kanske det rör sig mm. Men vägen till det läget var ju liksom, det har gått sakta neråt alltså. Hon har fått utesluta mer och mer grejer som hon inte kan göra längre och välja bort ja, massor med saker. Allting mm. i princip. Vi har ägnat mycket programtid åt ME här och för att lyfta fram de ME-sjuka, som ofta är en, en grupp som inte orkar det själva. Och Du har ju varit engagerad också. Jag tänkte Vi skulle lyssna på en av de personer som har nästan blivit ett ansikte för ME-sjuka hon har varit här som författare först flera gånger och sen efter det så fick hon sin diagnos. Och till slut, när vi skulle ha ett specialprogram om ME då orkade inte Carin komma hit, utan vi intervjuade henne på Facetime. Och så här berättar hon om sin sjukdom. Ja, jag har, under de senaste sex åren så har jag bitvis fått montera ner livet till att jag idag lever 95 husbunden och 90 ligger jag ner, eller ja, är vilandes. Och då är jag ändå inte någon av de allra mest sjuka utan jag ligger någonstans i mitten på det här spektrat av hemmet, hur det drabbar. Så att det är en av världens absolut mest funktionsnedsättande sjukdomar. Vilka mm. känner du igen det här? Ja, jag känner igen läget som Karin är i. Det var väl Ulla i för tio år sedan. Ungefär. Mm. Och sen. så fortsatte det här att bara bli sämre. och sämre. Ja. När började Ulla prata om att hon inte ville leva längre? Det har ju varit länge, egentligen. För att, hon har ju liksom känt att hon blir sämre och sämre och har mindre och mindre möjlighet att ha kontroll på sitt liv. så att säga. Jag kan inte säga när det kom upp första gången, men det är länge sedan. Så Det här kom var återkommande? så? att Ja men det var så att Hon ville liksom gardera sig på något sätt. Hon ville veta att den dagen som hon blev så dålig så hon helt hon inte stod ut längre Då ville hon kunna ta sitt liv. Hur tog du Det när du hörde det? Det var ju jättekämpigt, givetvis. men samtidigt, alltså jag, jag inser ju realiteten. Att jag såg ju vart efter hur mycket hon fick välja bort hela tiden av aktiviteter och sånt hon hade kunnat göra tidigare, och bara släppa det. Och eh, Så alltså småningom så kommer man ju fram till det. Att I och med att det inte fanns någon behandling för den här sjukdomen och fortfarande inte finns... Mm. Så, så skulle det bara bli sämre? Ja, man, vi visste ju det, att hon de kommer bara bli sämre och sämre. Mm. till. Till döden inträffar, helt enkelt. När började ni tala om att, ni, att hon skulle ta sitt liv själv? För Det var faktiskt det hon planerade mm. att kunna göra. Jo, alltså Hon har ju talat om det länge. Va? Och, eh, hon ville ju faktiskt ta sitt liv i ensamhet till och med för att inte någon annan skulle riskera att drabbas på det viset som jag har blivit drabbad mm. nu. Men... Eh, det tog ett par år för mig att övertala henne att inte göra det. för jag tycker inte att det är värdigt. Efter en så lång och svår sjukdom så ska man inte behöva ligga och dö i ensamhet. Jag vill faktiskt hålla min hustru i handen. När hon går bort. Men det var ändå så att hon har skrivit vad jag förstår och talat in också att, hon, att det är hon själv som vill dö. Eller Mm. Jo, det har hon gjort. Hon spelade in en video där hon förklarade varför. Och just det här att Hon ville att ingen skulle drabbas av hennes självmord. Va? Mm. Och det var ju liksom meningen också att hon skulle kunna göra det här själv. Mm. Men då var det en apparat som inte, fungerade och då ja, fick vi ta till något annat i panik. mer eller mindre. För Då hade ni ändå förberett det här, mm. att hon skulle göra det själv. Ja. Och, eh, och det var Tanken var att ni tog farväl av henne. Ja. Mm. Och så gick det inte som hon hade hoppats. Nej. misslyckades. Helt ja. helt. Vad är det du gör då? Då, eh, ja, då frågade jag vad, vad vi ska göra. Och, eh, vi hade ett litet morfinlager eh, på hyllan och eh, kom fram till det att vi har inga alternativ. Så att jag krossade de här morfintabletterna i en mortel och blandade det med lite vatten och drog upp det i en spruta. Och hon var hela tiden med på att hon ville det här? Ja, hon bara frågade... väntade på att jag skulle bli färdig med det där så att hon kunde få mm. avsluta. Mm. Men tyvärr så fungerade inte det heller för henne för att den här sprutan var väldigt stor och tung. Jag gav den till henne och hon fick den i handen och först första hon säger var tung den är tung. Och Den var väldigt trög att trycka in sprutkolven på. Där för att, ja, Det är inte meningen. Tabletter ska man inte spruta in. Va? Mm. Så Det var som en trög massa. Så att, eh, Hon klarade helt enkelt inte att, att trycka själv. in den där själv. Då hjälpte jag henne. Då hjälpte henne. Mm. Mm. Du talar om direkt efteråt, när hon dör att att det är du som har hjälpt henne. Mm. Jag ringde 112 och, och talade om att vi hade en död person i hemmet och att de skulle skicka personal som erfordrades. Mm. Du har ju aldrig försökt heller att, att dölja det här på något sätt. utan Du har hela tiden stått för att du gjorde det som du tyckte var rätt. Är det så jag ska uppfatta det? Ja, jag känner fortfarande det känt hela tiden att det jag gjorde där och då det var helt rätt. för det, det var hennes önskan, och hennes kropp hade sagt ifrån så pass att den var färdig. helt enkelt. Mm. Hon stod helt enkelt inte ut med plågorna längre. Det har blivit mycket uppmärksamhet kring det här. naturligtvis mm. också för att Du har varit öppen nu och pratat om det. Här. Vad, vad tänker du, Varför gör du det på det här sättet? Det... Nej men... Jag fick lära mig att ärlighet vara längst när jag var liten. och Det är det Jag har gått på. Mm. Jag tycker alltså att jag faktiskt inte har begått ett brott. utan Jag gjorde en välgärning för henne. för att hjälpa henne att avsluta lång och svår plåga. Helt enkelt. Mm. Hon ville liksom inte ha de där sista dagarna eller veckan och kanske hade rört sig om som hon hade levt och andats själv i svåra svåra plågor. Det, jag tycker Man måste respektera det. att var och en har rätt att bestämma över sin kropp. Det gäller i andra sammanhang. och Och det det borde gälla i det här sammanhanget mm. också. Och du har också varit aktiv jag, i ME-föreningen för anhöriga mm. och för patienter. Ja. Känner du igen att det finns en... Många som har berättat för oss känner ju en förtvivlan över att de inte blir trodda på ens att de har den här sjukdomen. Ja. Jo, alltså det är, det är skrämmande vilken låg kunskapsnivå som finns inom läkarkåren. Alltså för att det är fortfarande läkare som säger att det här, den här sjukdomen finns inte finns. Mm. Det, ja, det är en stor kunskapsbrist. Ni ska överklaga domen. Och jag har förstått det, det blev alltså ett och alltså halvt års fängelse. Hur, hur, hur tänkte du när domen föll? Ja, Att den ska överklagas, för jag anser som sagt inte att jag har begått något brott. Och, ja, nej, men jag vet inte, jag Skulle det i sista änden bli att jag hamnar i fängelse, då får jag ju ta det. Liksom. det alltså jag gjorde det som var rätt för Ulla i den situationen. Och mm. det, jag är tr fullständigt trygg i det. Hur länge har ni varit gifta? Ja, vi har hängt ihop i 40 år. Vi har inte varit gifta riktigt mm. så många, men nästan. 40 år. Mm. Mm. Din sorg efter Ulla... Har du hunnit med den på något sätt, eller har den fått plats i den här den processen? som har varit? Den finns ju med, men jag måste ju säga att den... Det blir ju lite avbrott om man säger så när man blir enkling och sen blir intransporterad till en cell och satt i häkte med restriktioner i en månad. Det, det är liksom inte något som jag kan rekommendera. Mm. För Du var häktad så pass länge. Mm. Rikard... Eh, Tack för att du kom hit och berättade. Och vi kan väl berätta för dem som sitter och tittar och som på olika sätt är drabbade av ME eller är intresserade av att veta mer om sjukdomen. så lägger vi ut en länk där man kan se hela vårt specialprogram.